Jag heter Nora och nu kommer vi spela in tredje säsongen av Aina igen. Det kommer bli roligt. Vad ska jag säga? Jag är en väldigt lugn person som ni kanske har märkt. Fan! Fan! Stanna, sa jag! Relationen mellan mig och Frans? Det är rent professionellt. Vi har inget, det är inget konstigt. Vi är helt okej, jag är okej och han är helt okej med att det verkligen är helt, ja, kollegor som är professionella. Med varandra. Är det okej om jag hänger upp mina träningskläder här? Ja, ja. Ja. Lite svettig. Oj. Ja. Okej. Ja. Oj, om jag har några andra intressen än polis. Jag har ju liksom... Jag kan inte komma... Ja, jag vet inte, det kanske är att jag sjunger. Jag är ju så här att jag... jag vet inte, jag gillar att sjunga när ingen hör så här på stationen. Så ibland så går jag iväg och... Ur en stinkande källa drack han vatten. Han blev sjuk och gick bort från mig den natten. När hans blick hade slocknat tog jag klockan ur hans hand. Och Kristina, guldet blev till sand. Ja, Kristina, guldet blev till sand. Ska vi dra? Ja. Nej, men det ska bli roligt med en tredje säsong faktiskt. Jag ser fram emot det här och att ni får följa oss på polisstationen. Jag tror att det kan vara bra för allmänheten att få se vad vi gör. Och tack alla ni som har skickat mest till mig. Kanske inte du som... Du vet säkert vem du är som skickar de där messen till mig som är lite väl... Dirty kanske? Jag är inte så kul att du skickar dem. Jag kommer inte svara. Och jag, nej, tack på den där frågan. Det vill jag inte göra. Ja, tack.